där så finns en kille som resekontakt. Är du dum i huvudet eller vadå godkänd? Stäng av. Låt vara på. Trip advisor. I guess we have problems too. We're just like you. Unless we have. Nej, de tar bort. Ser du den där, Simon? Men känner du inte igen han? Random Making Movies. Han kommer inte ihåg. Kollar du inte på Bikies när du var liten? Fan. Det är han. Så kolla vilken jävla brudjävel. Det där är en man. Den smällen. Wait for it. Bitch. Simon, skrik då. Nej, fan. Vadå no oil? Så gå fram till langen. Eller? Det jävlar. Vad fan var det? Nej, du ska få det idag. Jävlar. Shit. Hej, vad är det? Ah! Du där! Nej. Svin! Spring! Nu är det lugnt. Vad fan ska du göra? Ah! Jävlar. Va? Upp för fan! Gå dit då! Men gå dit! Så, fuck you! Ja! Upp! Kina! A slight headache! Jag har varit livrädd nu! I was making a place! Jävlar! Här och där borta är jag! Men den är ju inte öppen! Tja. Vad händer? One, two, three, four! 1, 2, 3! Ah! Inte för långt. Ah! Upp! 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 Då springer vi in! Ah!
springer vi in. Kom då! Mannen! Nitar jag. Oh shit, sluta! Nej! Upp då! Ah! Ja. Men varför öppnas inte gaten där borta för? Vänta lipa. Det måste i vattnet! Jag ska inte. Det är läskigt. Jag har käften. Det är läskigt. Staden 30 grader. Det är Du vet att du kan springa i vattnet typ. Jag vet. Jag vill löda bort den. Jo då. Ja. Alla? Jag kan springa. Va? Freeze! Ridan! Va? Stege? Ja, du ska få en stege. Kolla upp här. Det är en stege därifrån sen. Upp i taket. Där? Nej, det är fel rum. Du ska springa till bord, va? Den borden ska springa till. Öppna snart. Dit ska jag. Spring då! Spring i vattnet! Jävlar! Nu är det bara att kasta sina delar. Nej, kasta inte de här. Ha? Alltså det finns en del där borta där du typ ska leva på. Kasta ut sådana delar så står han och äter på dem ett tag. Shit, jag skiter ner mig! Där borta är det. Bara kasta ut de här delarna i vattnet. Här? Så ska jag äta på dem. Oh shit. Där är ju en del. Det är ingen massa där. Men jag vill ha den här stora delen. Make it play. Man kommer ju hit! Veva då! Nej men veva! Kasta iväg dem då. Men han går ju och käkar nu. Ja men veva då. Men nu vevar man! Nej! Tappa det då! Upp! Kolla bara spring in. Gå och käka. Använd alla delar. Va? Använd alla delar så käkar du lättare. Två steg. Man kommer ju komma hit så fort jag hoppar i vattnet. Du måste i vattnet. Ja, men han kommer hit då. Kör nu. Ja men veva! Kan jag gå? De är bakåt! De är bakåt!
Nej! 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 Det kommer jättemassa dörrar i rad, han är nästan in i farten. Jävlar! Oh shit! Va? Vad fan är det? Ja, det var det du gjorde. Åh, fy vad drej. Vad det du hade på fingrarna? Nej, för fan. Jag tog den här mixen. Vad gör du? Jag är skittoppigt, man. Jävlar. Gå och käka, äckel! Vad gör han där borta? Jag är inte rädd. Och så kör vi. Och så kör vi. Snabbare. Men vi är vadå? Spring! Ah! Oh shit. Det var lila, så det var lila. Pausa. Spring. Oh shit. Han är ju långt efter här. Du håller typ på att stöka ner någonting. Det måste finnas en nyckel. Det ska finnas en nyckel. Okej, nu är det. Nej. Vad är det? Nej! Kom inte hit! Nej. Gå ifrån. Gå ifrån. Varför kommer han in hit? Varför kommer han in hit? Felix! Därför du stökar ner hela jävla... Varför kommer han in hit? Varför kommer han in hit? Han tavlan. Micke, jag går ut och käkar alla böcker. Oh my god! Thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.